sitter vi här då. Väntar på Fabbe. 5 minuter sen. Planet går om en timme kanske. Måste man ringa han då? Fan, vad gör han? Okej, hörni, det är dags. Mot Fibo. Mot Tyskland. Vi ska vara där. Hur många nätter är det? Tre. Ja, tre nätter. Fyra dagar. Men jävligt nice. Vi får se vad de har att erbjuda. Så hörs vi. Precis mellanlandet tänkte jag säga. Men vi har kommit till Düsseldorf nu. Huvudstaden är inte, va? Nej. Det är Köln. München. Ja, skitsamma. Berlin. Ja, vi är i München. Nej. Okej, nu. Kamera. Du, ja, men jag vet inte ens om det. Men mitt batteri, jag glömde det hemma. Jag stressade som fan, så det är hemma, så det blir inget. Men vi gör det till det bästa, vi får filma med iPhone så... Tjenare! Du, det är inget kul, jag glömde mitt batteri. Upp till bevis, det kan vara... Det här var ganska nice. Jag tar mitt! Okej, vi har precis gått ut från hotellet nu. Så nu är vi i Düsseldorf, så har jag sagt typ 3 gånger nu, men... Vi är mitt i stan, vi letar efter käk för vi alla är så jävla hungriga just nu. Alltså vi är sinnessjukt hungriga. Är ni små hungriga också, gubbar? Ja, jag är svinhungrig. Ja, ni vet när man är så hungrig så att man blir på dåligt humör och får typ ont i magen. Så att vi måste käka nu. Drifting towards the clouds. Will I ever get it back? It's a find out. I just wanna make some music that'll make you proud. Dedicated to my people who be feeling down. Head up, see the sunshine, keep it moving through all the tough times. It'll get better maybe sometime. Nu har vi gått runt här i Germany på stan. Ja, hur var käket, gubbar? Vi var hos Mr. Punk. Här har vi Mr. Punk. Där var vi i alla fall. Och ja, men det var rätt gott, det var det. Vad är det? Nej, men... Day 2, Germany. Ja, day 1 blir det typ. Vi har precis vaknat så vi är helt... Klockan är 6 och vi ska hänga lås bara för att kunna käka så mycket vi kan. Fy fan, som man ser ut alltså. Precis, käka frukost. Jävligt nice frulle. Det är fredag idag och imorgon är det ju så här vanliga Firebo-dagen typ. Imorgon och på söndag. Men fredag, det är så här för business. Så vi har skrivit in oss via företaget. Asnice, så vi kommer kunna gå där nu idag också. Så där, nu är vi på väg mot tågstationen. Där vi ska ta tåget från Düsseldorf till... Köln, tror jag det heter. Köln. Ja. Nu är vi inne då, snart. Jag tar ju tåget, det tog sin tid. Det var något strul. Men nu ser vi loggan här, Fibo, Fibo. Ja, jag tror det här blir jävligt kul. Det verkar det vara mer folk. Ja, jag vet. Det känns ändå som att... Vi är inne nu. Fixa några... Vi får se. Jag tror fan det här blir nice, men redan dag 1, det är fredag idag. Bara sen business och det här sagt. Men det är bara fredag idag. Och ändå är det redan mycket folk. Fan, det är bra alltså. Vi måste leta linor och systemet. Nej, men vi ska hem nu, handla lite. Vi ska kolla Sara, H&M och sådär. Och sen måste vi hem och käka. Vi ska hem nu. Fabbe ska köpa nya kläder. Ja, men det blir fan. Var du på spa nu? Nej, men vi var nere i, vi har så här spa, relaxar nere. Basta lite. Alex vill inte hänga med till spa, jag vet inte varför. Han gillar inte att basta. Tjo. Sover du det? Nummer 2. Jävlar, just dag 3 blir det.
Det luktar bacon. Jag är trött på det alltså. Vi börjar med lite carbs, sen går vi på. Jag tror inte äggen kommer, men bacon så jävla nice. Bacon and egg. Eller hur, Rolik? Ja, det är väl fan gott. Du. Basa. Oh, det här är fräscht ändå. Lite såhär gurka och... Och en kalsyre. Oj. Ja, en fibo dag två. Men day three blir det resemässigt. Let's go, bro. Come on, babe. Don't give up on us. Sista middagen, jag vet, i Düsseldorf. Alltså det här är guld. Nu ska jag göra en boomerang. Nu blir det en boomerang, jag får göra. Babbe! Hej! Nu är det dag fyra, va? Dag fyra, det sista dagen. Vi har tagit oss till the airport och ska nu ta planet hem. Så jag vill bara säga, hoppas ni diggar den här videon. Jag har filmat en iPhone. Lämna gärna en tumme upp och skriv någon. Oh, my God.